God morgon. Klockan är officiellt 3:40. Mitt flyg går om typ 2 timmar och 40 minuter. Och nu drar vi till Puerto Rico. Välkomna till en ny vlogg här i New York City / Puerto Rico. Så tidigt klockan. Gud alltså. Klagar jättemycket. Gumman ska liksom till Puerto Rico. Och jag bara, åh, det är så tidigt. Men, det här är min nya anteckning. Jag måste visa er. Det här är min nya planner som jag egentligen ska till jobbet. Men jag har mina inserts hemma. Så det här är den inserten. Det är med mina initialer. Rosa. Och det här är mina Puerto Rico-naglar. Jag ville ha en lite så här somrig röd. Men det som är bra med den här är att eftersom det är de här insertsen så kan jag använda dem nu under resan och planera vår resa lite här i. Och jag har även med mig en shot som jag köpte igår. De här tar jag, jag har ju berättat det för er, men jag tar ju en sån här varje morgon. Det här är min nya snygga Missoni-väska som jag tycker är så fin. Jag köpte den här kepsen Parafloran i Soho. Allt när jag bodde med Mickey förut så lånade jag alltid hennes raffikepsar. Och jag tycker typ den passar ganska bra till Puerto Rico. Jag tänker att vi ska ta den här shotten. Skål. Här ser vi New York. Nu åker vi här över, jag tror att det är Manhattan Bridge. Osäker. Skål. Han är bränd, det är skönt. Okej, då har vi tagit det viktigaste. Jag försökte, jag gått runt här och försökt skaffa en kaffe. Men det här är liksom, jag åker med JetBlue och jag är på, de har ju typ 8 terminaler bara i JetBlue. Och jag har hamnat vid den här, du ska till ett tropiskt land. Så det är bara en massa tropiska butiker här där ingen säljer kaffe. Så jag har köpt en sån här kaffe på burk. Med La Colombe som jag typ egentligen hatar, vet inte varför. Och en 2 liters vatten. Och nu ska vi till gaten. Nu jävla blir Puerto Rico. Och fru, jag glömde att säga det, jag ska dit med Patrick. Om ni såg mig tidigare vloggar så vet ni redan där. Så det ska bli jättekul. Och vi ska bo på Vanderbilt. Så det ser jag verkligen fram emot. Så ni ska fänga med. Vi får se hur jag är i Puerto Rico. Så kul. Här ser ni min airport look. Jag har mina guest, ett par yoga pants, en svart tröja, en kofta. Jag fryser alltid. Och sen min väska. Och sen min dryck. Alltså det här, min dryck är på quarantine. Hela helvete. En tupp. Och så är ni, det här hotellet är otroligt, otroligt fint. Jag hittade det och så sa jag tvärtryck. Jag bara, vi måste bo här. Kolla utsikten. Det här är när man kommer in. Alltså ser ni det här? Här kommer man ju leva. Så jäkla trevligt. Så ser det ut. Vad säger ni? Det här är så välförtjänt efter Fashion Week. Här ska jag leva. Patrick kom inte för några timmar så jag ska lägga mig i poolen och läsa. Alltså nej, alltså, nu lever jag. Det här är så min stil. 370. Va? Eller vänta, läser fel. 370. Vart är jag någonstans? Okej, okay, room tour. Vi upplever det tillsammans. För att jag har inte... Jag går in nu och kolla, de har redan lagt in min väska, vad nice. Så här ser det ut. Ocean view, ändå. Vi bokade ju då alltså Ocean view, jag och Patty. Så vi kallar honom Patty.
Men man hade ju velat vara på andra sidan, så man är lite mer riktad mot, mot vattnet. Alltså så trevligt. Alltså jag hade dock inte mindat sova i samma säng som Patrick. Men ja. Här ser ni en liten quick view på hur hotellet ser ut. Så dit ska jag nu. Dit ska jag. Okej, vi måste kolla. Vi måste kolla badrummen. Trevligt. Fit check. Och trevligt. Höll ju jättebra. Okej, nu ska jag packa upp och sen går vi till beachen. Okej, dags att unpack. Och det roliga är att jag har voice crack. Jag har massa nya roliga grejer som jag vill visa er, så ni ska få se. Först och främst har jag en ny beachbag som jag tycker är helt otrolig. Det är en vintage sån här. Det står Café Miguel på den och sen är den svår att baksida. Jag tycker den var sjukt snygg att ha här i Puerto Rico. Sen den här klänningen vet jag inte om jag kommer att använda, men jag tycker den kändes lite Puerto Rico stök. Den är ju väldigt uppklädd dock. Men det är den här ifrån, den här kommer från House of Sibri. Det var där jag hade på honom på Met Gala efter festen. Sen ett tips, jag tappar alltid bort mina underkläder när jag är ute och reser, så jag lägger alltid underkläder och bikinis i samma, så jag aldrig tappar bort det. Sen ska jag packa upp det. Sen den här klänningen fick jag ta min chef. Det är en vintage Bergdorf Goodman klänning. Alltså hur Puerto Rico heter den här? Man bara, du har aldrig varit på Puerto Rico, du vet inte. Men det här för mig känns lite såhär right up my. Det känns lite såhär una más tequila por favor. Jag tycker, jag är taj mamma med det. Sen kommer ni ihåg den här från min tidigare haul som jag använde en gång. Den har till och med lappen kvar, men det är den här ifrån Staud. Titta, den är en bomullsklänning, den är jätteskön och så har den sådana cutouts. Så den. Sen har jag min absolut nya favoritklänning. Den här kommer ifrån Saint Laurent. Jag köpte den faktiskt till Valentine's, men sen så Valentine's var igår. Jag har liksom inte gått och göra någonting på Valentine's eftersom jag skulle upp klockan 3 på natten idag. Så att jag tänker att jag tog med mina Puerto Rico. Det kan vara väldigt varmt, men alltså hur fin är den inte? Alltså, har ni sett något så vacker? Alltså silkesklänning, 100% silke, alltså nej. Sen har vi tre Missoni klänningar som jag hittade på The Real Real. Den första är ganska simpel, det är en sån beige med typ lite svart, blå, vita detaljer. Och den här knyter man runt midjan, och ni vet ju att jag gillar att centrera midjan så mycket som det går. Så att den här är jättefin på. Sen det här är också en missionerklänning, jag tycker den är perfekt. Den är chill för att den är lite mer rak. Den är dock ganska tjockstickad. Så jag undrar också om det är lite varmt. Men alltså, så snyggt med bara ett par sandaler och den här och typ ett par glajor. Sen den här är min absoluta favorit utav alla missionerklänningar. Alltså, den här är så, alltså den är så snygg på. Ni måste se den här, jag vet inte vad jag ska på mig ikväll, men kanske den här. Alltså färgerna, nu ser typ inte ni. Färgerna är så otroligt så här, vacation vibes, och den är så otroligt snygg och väldigt chic-läggd. Typ Mana hade blivit jättestolt över mig att jag har den här klänningen, för jag brukar alltid ha så korta klänningar. Sen har jag ett par skor som jag beställde specifikt för den här lilla trippen, och det är ett par såna här kylklackar. De här är från Dolce & Gabbana och alltså kolla leopardmönstret med röda och såna wedges. Jag tycker det är jättesnyggt med wedges när man är på när varma temperaturer så att säga. Men jag tycker de här är jättesnygga och jag älskar att det är leopard här inne, även om det inte syns. Jag tycker bara att det är en sån snygg detalj. Och sen är det väldigt tunna straps, vilket jag tycker är snyggt. Alltså hur snygg match är det inte med min nya beachbag och mina klack? Sen ett par andra nya skor är ett par från Alice and Olivia. Alltså de här, de är 14 cm höga, så de är riktigt höga. Men jag älskar höga klackar, jag tycker det är så jävla snyggt. De här är så snygga, jag tycker de är väldigt simpla. Men snygga att ha till middag och sånt. För att jag vill inte ha för mycket stilettklackar här. Men alltså hur snygga är inte de? Och de är också jättesnygga ihop med hela den här paletten. Jag har försökt para ihop allting. Så ett annat litet vintage-fynd jag hittade. Ja, den här, alltså den här är en vintage Valentino liten klatsch med, alltså tycker jag den är väldigt beachy, väldigt sommar. Och kolla detaljen här med pärlorna, diamanterna, kan ni ens se den här? Och så har den en liten rem och så öppnar man den. Och så öppnar man den så här, alltså hur söt. Sen tog jag med, alltså jag är verkligen överpackad, jag inser det nu. Sen tog jag med mina vintage Prada flights. Jag tycker de är så 90s och så söta. Jag tror inte ni har sett det här ännu, men det här är min nya Chanel. Jag har alltid velat ha en Chanel, men jag har aldrig vetat vilken jag har velat ha. Och sen hittade jag den här på Vestiaire och tyckte att den kändes så. Ja, den är väldigt liten. Alltså väldigt, väldigt, väldigt liten. Men den är så satt. Så den. Jag kommer inte orka visa er allt nu för att jag ska springa ner till poolen eller beachen. Men jag tog med min lilla jackmus, men jag tyckte den var snygg upp med den här palett.
klänningen. Sen tog jag med mina slingbacks. Jag tänkte att de är väldigt sköna och väldigt användbara. Och sen tog jag med ett par stilettos. Men vänta, de här är väldigt beachiga. Det är sådana strap heels. Det är ett par Louboutins som är alltså så fina. Jag tänker att de kan vara säkert fint. Typ till min son i klänningen. Jag tror att det kan bli lite mycket, men jag tror att det kan bli lite coolt. Sen tog jag med mina Hermes sandaler som jag fick av tjejerna i somras i Saint-Tropez i födelsedagspresent. Och det var det jag orkar visa er nu. Nu ska jag packa upp resten och sen hörs vi på väg till poolen. Alltså jag är sugen på en piña colada. Kolla vilken magisk palett utav färger. Alltså det här är så organiserat. Alltså det är så trevligt. Det är så trevligt. Alltså de här färgerna bara skriker semester. Semester! Okej, det här är min lilla pool outfit. Alltså den här bikinin är alltså så söt. Här ser ni bikinin lite bättre. Det är väldigt naket här nu, så nu zoomar vi ut. Kanske måste byta väska då, för jag ska få plats med bok och sånt. Men alltså, Puerto Rico, här gör vi. Nej, alltså hörni, nu. Nu lever jag. Alltså. Hallå, Paradise. Tog lite limevatten. Alltså kolla på det här, hörni. Otroligt trevligt. Det här ska han fixa min solbädd nu. Man lever ju livet nu. Man bara hittar en bättre solbädd än den här. Jag är väldigt nöjd här. Jag beställde också precis absolut in en piña colada. Jag bara, innan jag ens satte mig ner, jag bara, kan jag få en piña colada? Älskar att romantisera livet och leva livet. Vad liten piña colada det var, hörni. Tjena kompisar, alltså jag lever mitt absolut bästa liv just nu. Jag vet inte hur mycket ni har, men jag försöker inte prata för högt eftersom att det är gäster runt omkring. Jag ska absolut beställa in en piña colada 2.0. Jag tror Patrick kom hit ungefär klockan 4. Hoppas inte ni ser mina tuttar. Men alltså jag måste bara säga en grej. När jag flög hit så satt jag mellan två personer. Jag hatar av mittensätet. Det är bara jobbigt när man ska gå på toa och sånt och folk sover. Speciellt när det är så här morgonflyg och folk ligger och sover. Så måste man typ så här knacka på folk om man ska gå och kissa. Så jag höll mig typ hela flygningen. Men det värsta av allt. De luktade så illa. Alltså båda två. Båda två bredvid mig luktade otroligt illa. Och det är verkligen, jag säger inte det på hela. Men alltså. Luktade bara jätteilla. De var liksom fast i mittensätet. De skulle sova och så bara luktade de. Det här låter så drygt sagt. Det är verkligen inte meningen. Men alla kan lukta illa. Det är helt okej. Men att sitta i mitten mellan två i typ 3 timmar. Men hörni, jag tror att det är dags för en piña colada numero dos. De pratar ju spanska, så jag kanske ska köra igång lite med min spanska. Jag bara, hola, señorita. Un segundo, por favor. Un altro piña colada, por favor. Ser ni det här? En grej dock med den här amerikanska jobbkulturen. Det är lite så här, inte tabu, men att åka utomlands så här. Folk stör sig lite på det. Så att jag tror några på mitt team just nu är bara såhär, alltså vad håller hon på med? Hon är ute och reser nu. Det uppskattar jag så mycket med Sverige. Alltså det här med semesterdagar. I Sverige får man typ 5 veckor tror jag om året. I USA får man ju 10 dagar. 10 dagar. Jag lyckas falla mig till en lite trevligare situation. Onda stress, vamos. Jag vill bara förvarna er att min semester mood och att jag blir lite konstig ibland. Den kommer komma upp då. Jag älskar piña coladas. Ni kan fråga alla mina vänner. Varje gång jag är utomlands tycker jag alltid en piña colada. Jag har varit här i typ 2 timmar max. 1 timme. Och jag känner redan att så här, nu när jag är ensam. Nu ska det bli askul att Patrick kommer. För att det, alltså det är ju vår resa liksom. Jag längtar efter det. Men också så här, om vänner inte kan hänga med ibland. Fett kul att åka på soloresa. You like piña coladas. Alltså hörni, jag som lyckor och sådär, jag vet inte. Alltså, by the way, gud, alltså det jag skulle säga nu var så totalt ointressant med. Men jag har så här naturligt. Jag blir alltid lika chockad när jag har så här naturligt lockat hår. Pick me, choose me, love me.
Patrick är här nu, så jag ska gå och plocka upp honom i lobbyn och vi ska gå till hotellrummet. Men hörni, jag har legat där och kollat ner på havet och läst min bok, så by the way, så bra. Och nu ska vi hämta Patrick. Hi! Okay, here's Patrick. Looking chic. Should we do a cheers? Love you. And I told Patrick that he's the best travel buddy ever because he's so organized and he knows like the best spots. Well, at least we try, right? He booked the best trip for us on Monday to go on this like boat catamaran to this island, which is gonna be so fun. And then Patrick, can you show me your Google thing? He's was so organized. Like he has this like flagged every single place. But it's just ideas. Yeah, but like he's so organized. And then I was like, Patrick, I've also found so good restaurants. I was like, every single one just says like dollars, dollars. I was like, can we go? I was like, have you heard of Marmalade? It's supposed to be like so Puerto Rican and local. It's fine dining. Patrick is like, that's like the most fine dining restaurant ever. And this is the place we're going tonight. Det är 1919, det är restaurangen som finns här på our hotel. Så det blir jättemysigt. Woo! Is it filming? Mm-hmm. Mm-hmm. And you are very much like, I'm just happy if you want to do some commentary. Okay. So you don't have to be quiet by the camera. Det här är dagens outfit. Klänningen är från Kulka. Ni kanske känner igen den från min Saint-Tropez birthday trip. Så snygg. Ah, tack. Så, och du är så smyck. Smyck? Ja, men nej. Säger man smyck? Smyck. Smyck? Ja. Okej. Okay. Mm. Det här var vår robe som jag och Patrick gick runt i matchande. Ja, yeah, we are obsessed. After our shower. Did you also see that there was a note that just that it said that you can go and buy them as a souvenir from the hotel? Okay. Not no. That I think we're gonna do. No. Och sen har jag då min lilla vintage Valentino. Jag ska på med läpppenna och så vidare. Men när jag visade de här skorna, de här nya från Alice and Olivia, så tog jag bort ena plasten. Och då så sa Patrick bara, oh my god, you should film that. That's yeah, so no, satisfying. It's so... Oh. Okay. Wait. Oh yes. I locked it up. Oh, wait, that was not so sad. Patrick. That was a bit aggressive. Okay, wait now. Wow, meditation. I don't know how much it is in inches, but 14 centimeter. 14? How do you say that? Hmm? How do you say 14 centimeters in Danish? 14. Yeah, yeah, 14. 14. Cute. Yeah, they are a bit, you're gonna be very tall tonight. I love it. Och sen matchar jag med lilla baggen. Ah, men alltså. And wow, that was good Swedish. Where are we going tonight? So tonight we were supposed to go to the hotel, but we decided because we had a sweet waiter, David. Yeah. He... Oh, do you remember his name? Yes. Wow. David. Isn't that okay, maybe it's okay? No, never mind. No, he definitely spoke Spanish to you, but he recommended, what was it called? Santea. Santea. Which Jimmy Fallon went to. Yes, and it's so tough to get a table, but we managed to get one. Yeah. But it's like at 10:15. And it's fully booked until April. Yeah. But before that, ska vi ner i lobbyn? Och en cocktail. A cocktail. Yeah. Eller prosecco eller whatever it is. Let's go. Okay, you look fab. Thank you. Do you want to do a little outfit breakdown? Okay, outfit breakdown. Let's yeah. See. We were having the same shoes on earlier. Yeah. Just some sandals. Yeah. And some shorts. Like, you're like a blazer. Yes. And so I was like, oh, it's so warm, so I'm not gonna wear a shirt. No. Anyway. Patrick, du har alltid de snyggaste outfitsen. Okay, let's go and have a drink. Let's go. Give me five. Woo! And show me your bracelet. Okay. So this is our hotel bracelet. Louise is very excited about. Yeah, very excited. Yeah. Istället för nyckel så blippar man här. But did you think about that? You could swim with them and still blip them. I love it. Let's do it. Yeah, let's do it tomorrow. Okay, let's go. Thank you. Lite bubbel på det så att säga. Can I ask you, the moon, is it always like up there? Because we were like surprised that it's like literally... Well, I don't really know. Oh. My second day. I don't know anything. No? No. So you're not from Puerto Rico? Yeah, I'm from Puerto Rico.
what I'm new with the moon. Yeah, but is the moon in Puerto Rico, is it always like up there in the sky, or do you see it like? It's fish, like. Yeah. Yeah. Oh, amazing. Because we were so surprised. We were like, it's up there. Yeah, it's beautiful. So beautiful. Här kommer en insomning på månen om de vill se det. Och Patrick när han dricker lite bubbel. My champagne boy. Alltså kolla så vackert. Det här vi ska äta middag på måndag. Det här är alltså 1919 som är en av de bästa restaurangerna här i San Juan. Jag tror till och med att den är utnämnd till den bästa. Så trevligt. Oj, hallå sexiga bästa kompis. Where are we going now? Now I'm gonna go to David's recommendation. David, our new bestie. Yes. And we are just about, is that an Uber or... That's a Uber. Vamos. I still can't remember. Vamos a la playa y vamos a bailar. Sí. Y un otro tequila. Por favor. After you. Oh my god. Patrick is the best gentleman. Huh? So it's fine for the restaurant. It's just not so fine for the restaurant. Oh, but should we ask if we can just sit down? Yeah. They're like, they're definitely not for me. No. Okay, Louise is wearing like she's going to a cocktail party or something like that. That's how New York looks because it's Met Gala. Vi ska till en fancy restaurang, but look around. Vänta, kolla. Det är liksom Costa Rica vibe, jättechill. Ja, riktigt chill. Det låter jättegullig, låter jättesnäll. Jag kommer i en gala. Ja, yeah. Like she's going to prom or something. I love it, but... Yeah, well, jag har varit en obekväm i hela mitt liv. Ja, men jag är säker på när vi ska ha dinner, det blir så bra. Ja. I will take another drink. Do you yes, want one? Let's go. Yeah. I'm good. Okay. Just because she's good, you can be better. And that's what facts. I'm saying. Facts. Yeah. Are you saying I should dump her? What can I get in there? Spice margarita. Spice margarita? I'm good. Thank you. Och där var den konversationen. Vi sa, det här är jag och Patrick efter Puerto Rico. Okay, jag har ju då, Patrick was asking me, do you have a name list of your kids, future well, kids? Well, first of all, I didn't say name list, but then you turned out we have a name list. Yes. Och då säger jag, du kan tumma upp eller tumma ner namn jag har gjort. Och vi har redan gjort typ 7 namn, och det var så kul, så nu ska ni få hänga med på resterande. Are you ready? Yeah. Okay. Yeah, and also just to give you some context, I think you just missed like... 7 names. 7 names. Oh, here's our food. Thank you! Penelope. It's like the one in Hamtaro. I haven't seen that. Okay. Yeah. Is it a thumbs up or thumbs down? It needs to go quick, we have no, a lot. No, no, no. No. Aurora. Yes, you also have a nice You're friend. Like, you have a friend, that's cool, so I need to say yes. Thumbs up. Okay. Leia. Yeah? Yeah. Sonia. Again, depends on the dad, but yes. Yeah, okay. Okay, so Patrick's reasoning to every single name that I said is depends on his dad. Because like now our new friend David. Yes. No, you have to do the heart. Love David. Love David. So when I said what was the name? Oh, when we said Ariel. I said Ariel, and then he was like, oh, you need to be together with David for it to work. Yeah, I think like some of your names super cute, but it's very tropical. It depends on the dad. Yeah, so he wants to have a long tropical papa for the tropical name. When that being said, of course, everybody can take their own name. Just to be political correct, yeah. We appreciate every single name. Cleo. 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 I think it sounds like a man. Vienna. Vienna? Sure. You have to do the thumbs up and thumbs down. Sorry, yes. Yeah, okay. Esmeralda. No. Okay, Lucy. No. Naomi. How many names do you have? Wait. I don't want to. I just remember. I don't want to say this on my YouTube. Then everybody's gonna steal my name. Yeah. I'll find my way home. Okay. Bye.
tartar with some spicy mango and avocado, and hopefully it will be lovely. We literally just want a guac, but here we go. Vi är på ett ställe som heter Santea. En fun fact är att på spanska uttalas KL som J. Och vi frågade precis servitören, som by the way är otroligt snygg. Det är lite fräschig stämning här borta. Jag och Patrick ska dela på kroketterna of the day. Vi ska även dela på en quesadilla som man rekommenderade med goat cheese, honey, tryffel och rucola. Minitacos som är med tuna. Sen ska vi ha popcorn chicken. Och sen shrimp tempura bar buns. Det är ganska mycket, men jag tror att det blir ganska bra att dela på. Okej, första rätten. Vi har massa rätter på ingående. Massa rätter som kommer ingående. Det här är croquetas. It's the croquetas of the day. Guess the flavor. Let's figure it out. It looks like some fish or something. I think it's crab. You're right. It's crab. It's crab. Yeah. That was amazing. And these are our new friends. Yeah. We all live at the same hotel. Both. Next på tur är våra shrimp tacos i Baobans. Nästa är popcorn shrimp. Men det är inte såna som på Asian Post Office, utan här har vi stora popcorn shrimp. How is it? Patrick, you're gonna like this. Okay, so glöm att filma. Det här är en goat cheese quesadilla med Yeah, you tell me what it is. Hej hörni, det där var vlogg nummer 1 ifrån Puerto Rico. Alltså jag har bränt mina läppar så mycket. Det kommer ni se i kommande klipp. Men alltså jag har filmat så mycket på den här resan och vi har haft så kul. Så att det här var verkligen bara del 1. Kommer komma massa mer material och roliga videos ifrån vår resa. Så att jag är så taggad på att ni ska få hänga med på allting. För att det var verkligen alltså en helt fantastisk resa. Och så mycket kul som hände. Så att jag är taggad på att ni ska se nästa vlogg. Men som vanligt så vill jag alltid göra ett litet avslut. Så att ni känner att det var en ordentlig vlogg. Och oj, spetsar mig själv med mina fingrar. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här vloggen. Vi ses om några dagar igen i nästa. Och glöm inte också att ni kommer få med på Fashion Week i New York också. Puss och kram.